Då ska jag lösa den här ekvationen. så Jag tar och multiplicerar in tvåan i parentesen. här så Det jag får det blir 2 x adderat med 8 och så sen minustecken och fyra före parentesen. Då låter jag minustecken och parentestecknet så kvar. och så Sen multiplicerar jag bara in fyran i parentesen. där. Så 4 gånger 1 är 4 minus 4 gånger 2 så det blir minus 8x. Och Det här är lika med 0. Minustecken före parentesen, tar bort parentesen byter alla tecken. Så jag har 2x adderat med 8. Minus 4 minus minus. Det blir plus 8x är lika med 0. Och 2x plus 8x tillsammans det är 10 stycken x. 8 minus 4 det är så mycket som plus 4 där och lika med 0. Och så sen så subtraherar jag med 4 på båda sidor. Så får jag att 10 stycken x är lika med minus 4. Sen dividerar jag med 10 på båda sidor. Så får jag att x är lika med minus 4 tiondelar. Och Det där skulle jag ange som svar. Ska jag ange det i decimalform så blir det 0,4 istället. Men de svaren är ekvivalenta.